här står jag och hänger lite med Mattias Granlund. Tjena Mattias, hur är läget? Ja, det var skön vinst igår. Ja, härligt mot Mora. Jajamän, 2 poäng får man vara nöjd med. Ja, och sen en jättelång resa hem. Ja. När kom ni hem i natt? I morse? Ja, 6-tiden. Mm. Och sen lite sömn på det. Ja. Och nu är du här. Ja, nu är jag här. Du är Mattias Granlund, 22 år. Ja. Från Glommersträsk. Det låter ju väldigt exotiskt för oss här nere i söder. Och när jag googlar Glommersträsk så hittar jag en fantastisk by, kanske man ska säga. Ja, ort. 300 invånare, ja. Lite styrt. Kan inte du berätta lite hur det är att växa upp i Glommersträsk? Inlandet i Norrbotten är ju fantastiskt. Fantastisk natur. Mycket snö på vintrarna. Påsken är fantastisk där. När det börjar bli lite varmare ute, man kan skotta upp en grotta, ge upp en eld och pimpla lite, det är en fantastisk tid. Och 1 meter snö i maj, inga problem för dig då? Riktigt så illa är det inte. Men sen har man ju, när man bor på ett sånt litet ställe, då har man ju möjligheten, vi har ju en ishall där. Så vi hade ju fri tillgång till den när vi ville, och samma sak med fotbollsplan och sporthall, så det är jävligt roligt att växa upp där. Om du skulle ge en bild hur det ser ut där uppe, vad hittar man när man åker upp? En lite Bullerbykänsla fast uppe i norr? Ja, vad ska du kunna säga? Det går ju 3 vägar kan man säga. Det är en väg som går igenom byn och så finns det övre vägen och nedre vägen. Kort och gott. Och så spelar alla hockey eller? Ja, i princip. Så, ja. Hockey eller fotboll på somrarna. Mm. Många åker skidor på vintern. Och... Är det något du har sysslat med vid sidan av? Åka skidor? Ja. Ja, kunde bara staka. Jag hade problem med det andra. Det är jobbigt. Hur tror du att växa upp i Glommersträsk, hur har det påverkat dig, tror du, som person? Man blir ju ganska lugn av att växa upp där. Ganska tryggt. Du sa i en intervju när du, precis innan du kom till Karlskrona, när du fick frågan om din personlighet, så sa du att du hade nära till skratt. Ja, det kan man väl säga. Vad skrattar du åt då? Jag skrattar åt allt. Illa och glad. Ja, det är kul att vara glad. När kom hockeyn in i... När började du spela hockey? Det var otroligt tidigt. Jag har ingen aning exakt år hur gammal jag var, men det var... Ja. Så fort jag kunde började åka skridskor så började man ju vara där. Och det var det på sjöarna då, eller var det ishallen? Nej, vi har ju ishallen där. Mm. De byggde den 94. Innan det var det uterinkt där, men så byggde de upp en hall där 94. Så var det ju tak över huvudet, så det var ju fritt fram. Mm. Och det var där hela hockeykarriären tog sin början då? Ja, det var det. Vi var ju ett ganska bra lag när vi var yngre. Vi slog ju Skellefteå och sånt där. Vi kom upp ganska många samtidigt. Mm. Och ni har fortfarande ett division 2-lag där uppe, eller? Ja, inte, det är samarbete med Arvidsjaur då. Det är inte i byn där jag är uppväxt. Där finns det inget lag längre som spelar ishallen. Så den står tom och bara friåkning för de som är där. Men vilket lag var det du började, om man säger, seriespelet med? Alltså vi spelade i pojklagshockey och ja, sånt med Glommersträsk. Och sen när vi var 14 så började jag och Rasmus Edsten, som spelade i Björklöven, började vi spela i A-laget där i division 2. 2 år innan vi flyttade till Skellefteå hockeygymnasiet. Är det en annan mentalitet? Du har ju varit både i norr och söder under din karriär. Är det en annan mentalitet uppe i norr än i söder? Nej. Man vill ju alltid vinna. Det är väl samma överallt inom hockeyn. Det spelar väl ingen roll vart man är. Och utomlands, det är vinna man vill göra. Mm. Och familjen, är det full uppbackning där? Går och åker de och tittar på när du spelar? Och ja, allt? De åker och kollar så fort det finns möjligheter, ska jag säga. Morsan och farsan var uppe till Umeå. Brorsan bor i Umeå också, så man var och kollade varje match där. Mm. Så var de upp till Haparanda. Det är en 25 mil att köra. Det är några lite avstånd där uppe. Ja. Till närmsta grannkommun. Ja. Men har du bröder och systrar som spelar hockey också? Ja, en storebror. Mm. Spelar i Teg. Bor i Umeå. Mm. Hur går det för dem? Ja, upp och ner. Är det en förebild för dig, din storebror, så, eller hur? Ja, det är mycket. Jag har varit mycket tävlingar redan med uppväxten. Mm. Han har alltid velat vara... Han har alltid varit bättre än mig, så vill jag alltid ta i kapp. Du har fått din revansch nu då, eller? Ja. Kan man säga. Ja. Han är väl lite mer lirare än vad jag är, kan man säga. Ja, du har ju en
en spelstil där du är ganska orädd och oöm och jobbar frenetiskt som en galning på isen. Var kommer det ifrån? Var det så redan i tidiga år när du spelade hockey? Ja, men så har det väl alltid varit. Man vill bidra med sitt bästa varje tid, hela tiden. Man vill inte bara åka runt och glida, känner jag. Nej. Bidrar jag mer genom att jobba hårt och åka mycket skridskor. Och... Men är det någonting du har... Har det formats nu på slutet eller har du haft med det? Nej, jag känner att jag har haft med mig hela min karriär. Mm. När jag kom upp där i Arvidsjaur i division 2, då slutade med, var ju alla ville slåss med mig där, men jag var ju bara, hade ju bara galler, så jag visste inte vad man skulle göra. Nej, just det. Du, kan man säga att du är hockeyfostrad ändå i Skellefteås ja, det kan man säga. Organisation? Ja. Kan du berätta lite om den tiden? Nej, men det var ju... Det har varit betydligt mer träning än vad man var med från Glomers tiden. Vi var ju mer spontan träning hela tiden. Det var ju det att man hade rört bort sig, men det hade ju aldrig varit sådana här strikta styrke och fispass och löppass och sånt där riktigt på samma sätt. Mm. Utan vi hade ju försökt hålla igång det i och med att ja, Rasmus storebror där hade ju gått hockeygymnasiet i Skellefteå. Vi hade ju fått känna på grejerna innan, men det var ju aldrig, det var inte så seriöst. Och sen fick du, fick väl göra också SHL eller elitseriedebut? Ja, ja, det fick jag. Någon match. Fick sitta på bänken någon match och någon match fick jag spela också. Det var kul. Hur kändes det att få kliva in i elitserien i SHL? Nervöst. Det var kul. Man visste att det var flera i vårt lag som hade gjort innan, så man visste att man skulle klara av det. Så det var inget. Det var mest bara nervöst de första bitarna. Mm. Och Skellefteå, är det laget i hjärtat? Ja, det är klart man håller lite extra koll på det, men det är för att man har ju spelat med nästan halva laget där också. Så det blir ju så, det är samma sak när man kollar på, ja, man följer spelare som man känner, det är det som är roligt. Mm. Det går ju ganska bra för Skellefteå ja, just nu. Det kan man säga. Och det går bra för KK just ja, nu. Ja, det går bra för oss också. Men när du lämnar ju så småningom Skellefteå och sen så är det Oskarshamn efter det sen. Ja, jag har varit 2 år där. Mm. Berätta om tiden där. Ja, det var ju första året i Allsvenskan och började ju lite, det var lite tufft. Det var ju stor skillnad mot att spela J20, det var det ju. Men sen därefter jul kom vi in i det jättebra. Det gick det jättebra. Mm. Alltså, sen nästa år så gick det lite tyngre där. Då trodde det skulle gå lite lättare för att det hade gått så bra där i slutet. Det gick lite trögare. Mm. Så kände jag att jag hade hittat jämnare spel i år. Bidra mer med, fått ett bra... Försvarsspel, att vi inte är inne på så mycket bakåt och så bidrar vi med energi. Mm. Ja, du lämnar Oskarshamn och hamnar i Karlskrona och den frågan har du svarat på några gånger varför du hamnade här och du sa att det var en bra väg för din utveckling. Ja. Känner du så att... Ja, det känns som att hitta en bra roll här för mig som passar mig bra. Mm. Det är kul att spela. Ja, det spelar ju... I en intensiv kedja, ja, du, Wiklund och Söder, har verkligen hittat varandra. Vad är receptet eller hemligheten bakom ert fina spel? Nej, men vi kör nästan bara. Vi har snackat ihop oss för säsongen där vi ska spela och vi har följt det precis det vi har snackat om. Och ingen faller ur ramen utan vi jobbar stenhårt. Så då blir det lätt. Man vet hela tiden var den andra ska vara för att vi har pratat om det. Ja, oerhört. Ja, energiskapande för övriga laget också kan jag tänka mig när ni jobbar som ni gör. Det är alltid kul att få beröm för sådana där små saker som man kanske inte får i vanliga fall. Nej, Pelle har varit inne på det flera gånger, att det är inte bara den som gör mål som ska ha cred utan även den som täcker puck. Ja. Och du täcker ju verkligen puck med precis allt. Ja. Var kommer den här oräddheten ifrån? Jag har sett dig flera gånger dyka med ansiktet före. Ja, man blir så jävla sur på sig själv om man är inne på ett baklängesmål. Mm. Det spelar ingen roll om det är box eller bättre att blocka det själv. Då vet man att det inte blir någon mål bakåt. Det är det handlar om. Men det är de tankarna som går genom skallen när du spelar? Jag ska stoppa pucken. Det är mitt jobb. Inga baklängesmål, inga förluster. Ja, det är det. Jag är inne på ett bakåt och blir man jävligt förbannad. Mm. Men som sagt, ni har inte varit inne på så många baklängesmål och inte... Övriga laget heller. För just nu så är KK serieledare. Vågar man ens tänka det där som spelare och formulera det? Är man rädd att det ska sätta sig på något sätt? Nej, absolut. Man måste ju våga. Uh-huh. Det är kul att vara serieledare. Det är det man vill vara. Mm. Det är det roligaste som finns. Det är roligare det än att kämpa för att klara kvalet. Mm. Det är klart man måste våga. Mm. Annars är det ingen idé att spela. Kan det rent av vara en sporre liksom? Ja, absolut. Uppe?
Hur går dina tankar nu när vi är serieledare? Jag sa ju topp 4 där på KKRO innan. Det var lite påhopp där, men det är, jag tycker jag har stor chans att komma topp 2 nu. Vi är sånt jäkla grundspel och alla jobbar för varann. Ingen som faller ur ramen, utan alla jobbar stenhårt. Och Mattias, hur långt tror du att detta kan lycka? Otroligt långt. Vi vågar drömma. Vad säger drömmen? Ja, det är upp i lite. Upp i lite. Eller SHL kanske säger. Ja, SHL heter det. Ja, men det får vi hoppas. Ja. Snart match igen. Tuffa matcher med jämna mellanrum, ska jag säga. För det är inte alltid vi spelar med 2 dagars mellanrum, utan ibland var det ut lite. Vad hittar Mattias Granlund på när det inte är hockey? Ja, men det är inte så mycket. Jag och Wiklund, vi fick för oss att bygga lite matbord här. Så vi har byggt vart sitt bord nu. Alltså? Ja. Är det ett intresse? Nej, men lite att göra någonting. Mm. Så får man väl gå ut med promenader med hunden. Och... Mm. Ja, det där matbordet, hur ser det ut? Det var riktigt bra faktiskt. Alltså? Ja. Bara berätta lite. Ja, byggde ett korsbord med plankor och det har varit lite oplock där. Kanske är något att falla tillbaka på efter hockeykarriären. Ja, inte så bra tror jag, men det är kul att ha någonting att göra, bara fördriva tiden. Är det också ett sätt att få bort hockeyn lite ur skallen? Ja, men så kan det vara. Ibland är det bra att koppla bort den. Mm. Tänka på annat. Mm. När man har en ledig dag. Ja, det är skönt. För er hockeyspelare så sägs det ju att ni ska vara här och nu och ni ska ta varje match och inte tänka så mycket på framtiden. Men om jag säger så här då, vad gör Mattias Granlund om 5 år? Ingen aning, jag är inte där. Jag brukar inte kolla så långt framåt. Du är där med? Ja, du tar det som vi kom. Mm. Vi får ju se om vi har möjligheten att gå upp också. Så kanske, ja, det vore riktigt kul. Kanske vi skriver vår egna framtid. Kanske. Ja, precis. Du Mattias, det börjar bli rätt så kallt här. Jag tror att vi faktiskt går in och tar en kopp kaffe. Vad säger du? Vi gör det. Ja, tack så mycket. Tack, ha det gott. Hej.